internet så kanske finns den där. Eller jag vet att det finns där. Eller? Jo. Men kanske jag har hört det. Så kanske vi kan hända. Lång ris. Eller så är det jävligt dåligt då. Ja, den här låten handlar i alla fall om att sätta spörsmålstegn i ting man har lärt sig. Och det är också väldigt artigt att spela den här för att alla de här fina bildspråk som man brukar ha, det har kommit ifrån Europa som Norge. Så om de andra är från Norge så kanske de också bör, det där känner jag igen. Eller kanske känner jag igen det utan att man är från Norge. Men ja. Strunta i allt du har lärt, livet är så mera värt för jag.